Välkommen hit till underjorden. Här är det lugnt och tryggt. Eller ja, för det mesta. Men ibland gräver människor stora hål ner till oss här nere och då blir det stökigt. Ja, både där uppe men även här hos oss. Det påverkar trafiken och de som bor, jobbar och går i skolan i området. Men hålen är faktiskt väldigt, väldigt viktiga också. Ni förstår, här i underjorden ligger rören som transporterar allt vatten som ni människor använder. Och det är en hel del. Det är ett stort nät av rör som ser till att allt hamnar på rätt plats. Man kan se det lite som vattnets motorväg. Och det finns olika rör för olika sorters vatten. Ni har dricksvatten, avloppsvatten och dagvatten. Vattnet står aldrig still utan går runt, runt, runt som i ett kretslopp. Dricksvattnet tas från sjöar eller grundvatten i underjorden och renas på ett vattenverk. Och sen pumpas det upp i ett högt vattentorn och därifrån forsar det ut till alla hus i staden. Från husen i staden spolas avloppsvatten ner från till exempel toaletter, duschar och tvättmaskiner. Och hamnar i ett avloppsreningsverk där vattnet filtreras och renas i många stora bassänger. Och när det är tillräckligt rent, ja, det släpps ut i havet eller i ett vattendrag där det kan avdunsta och bli till regn eller snö som sen fyller på sjöarna. Det kan också falla ner över våra städer. Då kallas det dagvatten. När det regnar väldigt mycket kan det bli problem med översvämningar. Och då är det extra viktigt att dagvattenrören leder bort vattnet. Allt det här är en del av något som vi kallar infrastruktur. Nödvändiga saker som, ja, måste finnas för att samhället ska funka. När städer växer så måste man också bygga ny infrastruktur under marken. Det behövs fler rör så att alla får vatten och avlopp. Och gamla rör måste bytas eller lagas. Ja, och vissa av rören är faktiskt 100 år gamla. Man kan ju förstå att de går sönder ibland. Du vet väl förresten att man bara ska spola ner kiss, bajs och toalettpapper i toaletten. När de andra saker spolas ner så kan det bli stopp i rören. Antingen i ditt hus eller under din gata. Och då kan det bli översvämning. Så, nu vet du varför det grävs här nere ibland. Men kom ihåg, utan underjordens vattenvägar, ja, det funkar inte livet ovan jord heller.